vid, vad sa du att fyren heter? Östra Stendörren. Östra Stendörren. Ja, det där är arméns nya. Annars är det helt vindstill. Helt otroligt med nya isar. Ni frågar mig, jag ska filma er. Janne bakom kan ju be er. År och fattat skärgång var så fin på vintern. Ja, 45 år. Då började jag åka skridskor. Innan dess så kunde man ju riva ut ur almanackan november, december, januari. Var ingen att ha. Nu längtar man dit. Mm. Och ni förstår varför. Titta. Det här vädret. Helt otroligt. Var är vi någonstans? Vi är nere upp Dalarö och börjar komma nu. Det är is hur långt som helst här. Det är bra också. I deras bil. Men de far fram över de vita snöfälten som speglar sig mot deras glada kroppar. Ja, bättre och bättre. Vi hittar bara bättre och bättre isar. Det är skönmärken här i hela.